Hejsan, Tommy på Olsson Parts här. Hej, Fredrik på Olsson Parts. Idag ska vi ta och kika på hur man renoverar en impellerpump på en CAD 44. Ja, precis. Den har vi här. Så jag tänkte att vi börjar med att plocka loss den. Ja, det gör vi. Vad säger du om det? Det gör vi. Ja, tackar så. Jag börjar där. Lossat pumpen, nu ska vi kunna ta bort den från motorn. Ja, det ska jag släppa lätt här. Litet ryckande så, och så vrider vi. Och så. Så. Ja. Då är det väl läge att gå till skruvstycket och börja montera isär pumpen. Absolut. Okej, Fredrik, här har vi lite grejer som man kan behöva när man ska greja med sin impellerpump. Ja, jag plockar fram lite här. Här har vi en enkel packningssats kallar det. Ja. Då får du med packboxar och packningar. Inga lager och så vidare, utan en enklare sats. Ja. Om man har den passar om man har ett läckage eller liknande. Ja, ja, precis. Det kommer med till det sen. Men. Ja. Och så en impeller såklart. Ja. Den byter vi ju självklart. Mm. Och för att underlätta det bitet så har vi också en väldigt liten check impelleravdragare här. Ja, just det. Specialverktyg. Specialverktyg, rostfri. Mm. Så går vi vidare. Här har vi ytterligare en reparationssats kallas detta. Ja. Då får man ju med packboxarna som tidigare fast även lager. Just det. Om de är slut. Ja. Och nytt lock. Ny bottenbrickare och kam. Fast kam sitter ju inte om man har originalpumpen. Då kan man inte byta den, det finns ingen lös. Nej. Utan det är om man har en eftermarknadspump då. Ja, just det. Som vi också säljer då om det är helt inte går att renovera den helt enkelt. Den är skrot. Då kan man byta hela pumpen. Då kan vi byta hela pumpen och den är ju helt komplett, impeller och allting. Det är bara att bulta på och sätta dit. Ja, just det. Har även en lös axel om man behöver. De kan ju ibland bli lite skadade här av med tidens tand helt enkelt. Ja, det så brukar det väl kunna bli märken där packboxarna sitter va? Ja, och då kan det även vara svårt att få det tätt med nya. Just det. Om det är för slitet. Mm. Så den har vi löst. Ja. Här har vi då våran pump som vi plockade loss förut. Ja, då kan det vara läge att ge sig på att ta isär den. Får vi se vad det är vi behöver använda? Ja, det tycker jag. Mm. Ska vi börja med att montera ur impellen då, eller? Ja, men det tycker jag. Mm. Då gör vi det. Gummipluppen här. Ja. Så. Och sen testar vi våran avdragare. Ja. Då finns det ju ett litet hål i mitten på axeln, ett litet dubbhål där som man kan sikta på med avdragaren. Ja. Ska vi se om den kommer här. Kommer den krypande? Kommer så fint så. Och har man ingen avdragare, vad gör man då? Ja, det går faktiskt att använda polygrip också. Men det här gick ju jättefint. Ja, det är väldigt käckt. De kan ju sitta ganska hårt. Mm. Sådär. Det är det, ja.
Nu är den ur här, ja. Och som du ser här så sitter ju den här kammen nu ingjuten. Det går inte att byta den. Nej, just det. Utan det är pumpbyte som gäller då. Mm. Så, och då vänder vi sen på pumpen. Lägger den lite försiktigt så bara. Ja. Så vi tar låsringen här. Där har vi den. Där har vi den. Sitter en låsring här. Där. Då var den ur. Nästa steg nu är ju då att pressa ur axeln. Ja. Så då går vi till pressen. Med lager. Med lager. Med lager. Ja. Mm, då provar vi det. Nästa steg då, det blir ju att ta ur packboxarna. Ja, precis. Så då ska vi se om vi kan knacka ur dem lite försiktigt här. Det tror jag. Känns som den kommer där. Släpper det? Jag tror det. Där kom den. Det var dags på den här. Det var det, va? För byte. Ja, den ser inte riktigt frisk ut. Nej. Det var den ena. Ja. Då har vi tagit ut den ena packboxen och innanför den så ligger det en distansring av plast. Som gör att packboxarna ligger på rätt avstånd från varann. Ska jag fånga? Det tycker jag. Kom stödbrickan. Nu där kom den andra packboxen. Mm. Och då är det helt tomt här inne. Så lite rengöring och dags att återmontera grejer sen. Här har vi O-ringen som tätar mot motorn. Ja, precis. Den ser väl ut som vi skulle behöva byta också. Det är såklart vi gör det. Ja. Så den plockar vi upp här. Ja, lite hård. Så. Ja. Oj, tack. Rör rent axeln lite grann, och så viktigt det som jag sa förut är att känna på axeln så att det inte är några skador och sådär på den. Om det är det så byter den, annars blir det inte tätt. Det har vi ju nya här som sagt. Ja, nu ska vi se här Tommy. Mm. Nytt lager har vi här. Viktigt med lite fett på. Nu är det in här. Bägge sidor. Så. Då har vi monterat första lagret. Ska du snart få ett till här? Väntar vi bara på det andra? Det kommer. Infettat och klart. Bra.
Viktigt är ju att inte lägga all kraft på ytterringen, så i det här fallet pressar vi bara på inringen för att få det att äntra på axeln. Justera lite här. Så. Så där. Nu har lagren monterats. Nu ska de ner till rätt nivå som är vid den här kanten här. Så nu får vi fortsätta att pressa lite, men då får vi göra på ett annat sätt. Säger du Fredrik, ska vi ner lite grann till? Ja, ner till där. Där du. Där. Bra ut. Då har vi monterat båda lagren. Ja, nu ska vi se. Då var axeln klar och lagren. Känns väldigt bra. Mm. Då är det dags att trycka i de nya packboxarna här. Det är två stycken. Börja med den ena. Får vi igen lite fett på där. Ja. Så trycker du i den där, Tommy. Då ska vi montera första packboxen och då gäller det att vända den åt rätt håll. Så att den ska monteras på det sättet med ryggen inåt. Då använder jag ett cylinder här som är lite större än packboxen så att jag inte trycker den för långt. Ja, nu var det dags för O-ringen. Ja. Jag pillar ner den emellan här sådär. Så lite där. Den och distansen ska ligga mellan packboxarna. Precis, att inte de går ihop då. Ja. Så du får ett avstånd där. Ja. Ur den här plast... Mm. Historien. Den passar ner där. De går ju lätt sönder, de här plastdistanserna. Ja, man får lite försiktiga. Ja, men det finns ju nya att köpa här. Det var det. Så då är det dags sen för den andra packboxen där. Ja. Då ska vi montera nummer två av packboxarna och då gäller det att lägga den också åt rätt håll. Med ryggen inåt. Just det. Och nu ligger den på plats där. Ska vi bara pressa den. Att jag använder press här, det är mera för att få den rakt än att det går tungt. Det går ju ganska lätt att trycka igen en sån här packbox. Och då är packbox nummer två på plats. Då ska vi se, då börjar det bli dags att montera axeln med lager. Nu får man ju tänka sig för så man inte pressar på axeln, för då kanske man förskjuter den i lagren. Så vi behöver pressa på ytterringen på lagren. Och ska vi ta och smörja in den lite grann mot packboxarna där med lite fett? Ja, men det tycker jag. Ja. Det ska jag fixa. Ska vi äntra den försiktigt in i pumpen här.
kan vi titta från det här hållet att vi får O-ringen rätt där. Då pressar vi igenom axeln lite försiktigt genom tätningarna här. Och O-ringen är kvar mellan packboxarna. Ja, det är viktigt. Nu kan vi börja pressa ner lagren. Äntrar vi lite försiktigt här. Känner så de börjar glida ner. Det känns ju som det går lätt och fint. Det går väldigt lätt och fint där ute. Är du stark i benet? Ja, tillräckligt för det här i alla fall. Känns som den var framme där. Då har vi pressat ner den och låsringspåret är synligt. Så det ska kunna gå för i låsringen sen. Då är vi färdiga i pressen och nu börjar det bli dags att göra de sista monteringarna här. Och då börjar vi väl med att sätta tillbaka låsringen. Ja, det gör vi. Nu har vi en här. Mm. Det är den vi checkar tompet i det. I med den där. Och det smattar ut i spåret. Ja. Det är viktigt att kontrollera det. Mm. Så, då är den sidan på pumpen klar. Precis. Så vänder vi på steken. Ja. Och då är det dags för impeller. Det är impeller nu, ja. Ja. Mm. Jag ska sätta ut den här lite grann här. Vanligtvis sitter den fast i motorn på båten. Mm. Så. Då hade vi en ny impeller här, ja. Ja. Det går ju att smörja in dem här med impellerfett, ja. Glycerin. Ja, just det. Det kan vara att rekommendera. Ja, mm. Det går mycket lättare. Ja. I med den här. Där du. Där satt den så fint. Ja. Och så tar vi den lilla gummipluppen här. Mm. Gummiplupp? Ja. Heter det? Ja, ja. Så heter det. Ja. Står i uppslagsverket. Ja. Mm. Och så är det locket. Ja. Här har vi ju en ny O-ring på. Mm. Ibland är det en packning och ibland är det en O-ring. Ja, just det. Doktor. Det är rätt moment, jag håller inställt här. Mm. Så, tar vi locket igen. Ja. Så, då är det fel här. Mm. Då ska vi ta den sista ringmöten också. Mm, var har du lagt den? Det var en tur ner till Kjölsö, heter jag. Ja. Då är man ja, det är det. Nej, det är mässing med så det är svårt. Ja, man kan inte få allt. Nej, nu sitter den. Mm. Då så. Ja, då har pumpen fått nya lager, nya tätningar, ny impeller. Den är skick som ny nu. Ja, det är den, absolut. Mm. Nu är det bara bort i motorn och montera. Ja, det är det enda som återstår. Kontrollera läckage såklart. Ja. Man kan ju visa de här skvallerhålen som är här. Det är ju där man ser om det läcker. Ja, skvätter ut det, ja. Ja. Precis. Och det är ju ofta det som är anledningen till att man gör den här reparationen. Att det har läckt där. Ja. Okej. Då tackar vi för oss och hoppas att ni ska lyckas bra med era renoveringar. Hej då.